Gönül bir rahatın en büyüsü. En büyüsü. Mahsus hemen piktir ve mavi maktabları. En büyüsü. Bravo mısın? Vad blod på trappa. Nu har vi dålig råd. Dålig råd. Så ingen flyg på räcken dra för tryck och fyrdobbel och allt som är. Ja, han har AVM. Ja, det är inte andra ena. Tror du burde hatt en aim booster?